Hej och välkomna till del 2 i video som förbereder beviset av analysens huvudsats. Och i den här videon så tänkte jag presentera en sats som vi behöver använda i beviset. Och det kommer jag göra utan bevis. Möjligtvis så kommer jag ha med beviset från den här satsen i någon senare video. Men det jag behöver för att bevisa analysens huvudsats, det är en annan sats som kallas för integralkalkylens medelvärdesats. Så integralkalkylens medelvärdesats. Och jag kör den utan bevis här i den här videon. För ska man göra beviset ordentligt så får man gå tillbaka till egenskaper hos de reella talen. Och det hade jag inte tänkt göra nu. Men när man ritar upp och gör en illustration av vad satsen säger så kommer det kännas helt naturligt att den är sann. Nu skriver jag här integralkalkylens medelvärdesats. Det finns nämligen två medelvärdesatser. Det finns en som vi tidigare har stött på för derivata. Så differentialkalkylens medelvärdesats. Och vad sa den? Jo, den sa att om vi hade en funktion, en deriverbar funktion. Så låt oss säga att den ser ut så här någonting. Och så hade vi några ändpunkter. Här har vi A och här har vi B. Och så tog jag ändpunkterna. Jag tog ändpunkterna här. Och så drar jag en rät linje mellan de två. Så rät linje här i bällen. Då sa integralkalkylens medelvärdesats att då fanns det en punkt, beta, någonstans i intervallet. Låt oss säga att den kanske är här. Där lutningen för tangenten i motsvarande punkt var samma som lutningen för den här gröna linjen. Och det fanns minst en sån punkt. Vi kan säga att det finns ytterligare någon punkt här borta kanske. Där vi har samma lutning. Men minst någonstans. Nu skulle du föreställa att de är parallella här. Men minst någonstans i intervallet så finns det punkter där vi har tangenter som är parallella med den här lutningen. Och det är differentialkalkylens medelvärdesats. Integralkalkylens medelvärdesats. Den uttalar sig då istället om integraler. Så det vi tänker då är att vi har en funktion mellan A och B. Så låt oss säga att den ser ut så. Så här har vi grafen. Och integralen motsvarar ju arean under grafen. Så det är den här arean med tecken. Och vad integralkalkylens medelvärdesats säger då det är att det finns en punkt, minst en punkt här emellan, beta. Så att om jag tar funktionsvärdet i den punkten och så ritar jag ut en rät linje, konstant funktion med det funktionsvärdet, f av beta. Så kommer arean under den rektangel som jag får här, den kommer vara samma som arean under grafen, som integralen. Med andra ord kan jag säga att det som ligger under den här gröna linjen, fast ovanför, så mellan de här två funktionerna under till, är samma som det som ligger här. Så att jag kan justera den här. Och det verkar ju rimligt också att jag skulle kunna hitta en sån punkt. I alla fall om det jag startar med här. Nu sa jag inte vad det hette, men det är funktionen f. Så här har vi f. Om det jag startar med är kontinuerligt. Så det här är integralkalkylens medelvärdesats. Och jag kan formulera den här också lite mer strikt. Så vad säger den då? Förutsättningen är att det jag startar med, mitt f. Så här har vi y lika med f av x. Den ska vara kontinuerlig så vi inte har några språng i grafen. Så antag att f är kontinuerlig. Så kontinuerlig på intervallet a till b. Och då säger satsen att då finns det en punkt. Minst en punkt, det kan finnas flera. Då finns minst en punkt beta. Minst en punkt beta som ligger mellan A och B. Sådan att arean av rektangeln som jag får här och den blir lika med funktionsvärdet i beta så höjer den här f av beta gånger bredden som är b minus a
är lika med arean under grafen för f, det vill säga integralen av f från a till b. Så där har vi integralkalkylens medelvärdesats. Och den ska vi då använda i beviset för analysens huvudsats senare. Jag tänkte bara avsluta med en kort kommentar om namnet medelvärdesats här. När vi tittar på differentialkalkylens medelvärdesats, så om vi till exempel tänker att den här röda grafen representerar någonting som rör sig, så att på den här axeln så plottar vi sträckan mot tiden. Så det kan vara till exempel en bil som kör någon viss sträcka. Och lutningen, vad vi har sträckan och tiden här, som motsvarar då lutningen farten. Och när jag ritar ut den här gröna linjen, så kommer lutningen av den här gröna linjen, den kommer motsvara medelfarten. Så om det här motsvarar till exempel en bil som kör från Malmö till Stockholm, så är det här lutningen på denna motsvarar då medelfarten under den här färden. Och vad medelvärdesatsen då säger, det är att någon gång under färden, minst en gång, så kommer bilen också att hålla precis den här medelfarten. Så om medelfarten är 80 km i timmen, så kommer det någon gång under färden, minst en gång, stå 80 km också på hastighetsmätaren. När vi tittar på den här medelvärdesatsen, hur kan vi tolka denna? Ja, till exempel om vi tänker att y-axeln här är farten hos någonting som rör sig och att x-axeln här motsvarar tiden. Och då kommer arean under den här grafen, i och med att s är lika med v gånger t, så kommer det motsvara den sträcka som fordonet till exempel har färdats. Så arean under grafen är sträckan. Och att vi kan hitta ett funktionsvärde här, som att vi kan bilda en rektangel på det här viset, det kan vi också uttrycka som att f av beta, det här värdet, är då medelfarten. Så f av beta är medelfarten. För hade den hållit farten f av beta under hela tidsperioden, så hade ju sträckan blivit f av beta gånger tiden, som är b minus a. Så genom att göra kopplingar här till exempel på någonting som rör sig, så förstår man lättare också varför den har det här namnet. Här har vi lutningen som är medelfarten. Här är själva funktionsvärdet medelfarten.